Hur tar sig alla dessa förmaningar och regler och regleruttryck i filmen? Verbalt eller bara underförstått? Hur tänker ni er att flickor ser på sig själva när de tvingas vara osynliga? De känner sig mindre värda. Men jag tror ändå att de godtar dessa regler eftersom att det är Guds vilja. Och sen så har de liksom matats in med det här hela sitt liv. Och så de tycker att det är normalt att de liksom står under mannen. Så att säga. Jag känner precis samma sak. Ja, det var bra sagt. Va? Säg bara ja. Ja. Det är bra. Vad tycker ni? Okej. Ja, jag tänkte också bra. Ja, då är vi klara. Då bara på.